Hallå där allesammans, då var MKR här ifrån Value Town som idag ska visa er hur man hittar vårt homegame här på Puff. Och det första man gör efter att man loggat in är att gå in på Tourney. Får man fram turneringslobbyn. Och det man gör då är att man går in här på förstoringsglaset och klickar Value. Är det också så att turneringen precis håller på att börja så kan man hitta den här i lobbyn också. Men vi klickar in här. Söker på Value. Klickar där det står Value Town. Så har vi Register. Och lösenordet är Value 123. Med litet V. Så där ska det vara. Så då skriver jag in det så. Klickar OK efter jag skrivit in lösenordet. Och det står nu att jag är registrerad till turneringen. Och det borde komma upp här. Precis. Så nu har jag registrerat turneringen. Det tycker jag ni också ska göra. Så stort tack för att ni tittade och vi syns på borden. Ha det bra allesammans. Hej då.